100 vårdare på ett halvår. Bengt lever med livsuppehållande maskiner och behöver ständig omvårdnad. Men han kan aldrig vara säker på vem som kommer eller om de kan sköta de maskiner som håller honom levande. Han är rädd att den stora personalomsättningen hos hemtjänsten kommer att kosta honom livet. Bengt Brandt är sjuk i ALS sedan 5 år tillbaka och förlamad i hela kroppen. Han får personlig assistans genom hemtjänsten i Eskilstuna och behöver ständig hjälp. Bland annat med att tömma halsen på slem. Det behöver han göra 7-8 gånger per natt. För skarpt läge så tar jag fler. Ja, vi körde host. Utan hostmaskinen hade han kvävts. Den är en av 3 maskiner som håller honom vid liv. Inget får gå fel i de här situationerna. Trots det skickar kommunen hem olika vårdare till honom nästan hela tiden. Sen i påskas har han haft över 100 personer hos sig. Bara i maj var det 34. Nu är Jenny här. Henne är han trygg med. Men när nya personer kommer måste sambon Ulla alltid vara där för att vägleda och instruera. De flesta vet nämligen inte hur maskinerna ska hanteras. Jävligt om jag säger tryck på den knappen och inte jag förstår. Då funkar inte det och då kanske maskinen inte går igång på ett sätt eller så. Man tappar ju mycket av liksom sitt människovärde. Att ingenting kan man sköta utan allt för alla andra sköta. Och sen då med en massa nya hela tiden. Det är ju jättejobbigt. På Eskilstuna kommun håller man med om att kontinuitet är viktigt för kvaliteten i hemtjänsten. Men säger att sjukskrivningarna är många och att det krävs mer pengar från regeringen. För att idag är verksamheten anorektisk och vi behöver få fler händer ute i vardagen, ute i vård och omsorg och det kostar pengar och de pengarna har vi inte idag i kommunerna. Ponera att det blir ett skarpt tillfälle här då du inte är hemma, Ulla, och det är vikarier till exempel som inte har kunskap om hur dina maskiner fungerar. Vad hade kunnat hända då? Då är det slut. Det är kört. Och jag är alltid hemma. Därför att det går inte att lämna Bengt själv. Ska jag hosta? Det. Och Kristina Tallberg, ordförande i PROs riksorganisation, finns med oss nu. Välkommen. Hur reagerar du när du ser det här? Ja, det här är ju alldeles förfärligt upprörande. Ingen ska behöva hamna i den här situationen. Både den äldre och den anhöriga är ju en orimlig situation att möta så många när man behöver en vårdinsats. Det är inte acceptabelt på något sätt. Hur stort är problemet med att många får för många vårdare? Ja, precis som det här har redovisats idag så är det ju så att det är för många som kommer till äldre som har omsorgsbehov. Och det här försvårar ju insatserna genom att den här bristande kontinuiteten. Dels för att man inte känner de äldre som man ska ge insatser och vårdinsatser till. Man vet inte hur de är och det är ännu värre om man är helt ensam. Och när man inte kommer varje gång ny personal så kan man inte se om det har hänt någonting med Lisa till exempel. Däremot om du har ett mindre antal personer som kommer hem till Lisa så kan du ganska snabbt se om att hon på något sätt har förändrats och att hon kanske behöver vård på en annan nivå och man kan larma på något sätt. Så det här är ett jättestort problem. Och dålig kontinuitet inom hemtjänsten är inte bara ett problem i Eskilstuna utan i hela landet. Idag träffar äldre med kommunal hemtjänst i genomsnitt 15 olika vårdare under en 2-veckorsperiod. Och ansvarig minister medger att det är för mycket. Ja, jag tror inte att någon tycker att det är bra och inte minst personer som arbetar i hemtjänsten brukar tala med mig om att de tycker att det här är alldeles för stressigt och att de inte tycker att de kommer till sin rätt.
Personalkontinuitet lyfts ofta fram som viktigt för kvaliteten inom hemtjänsten och enligt Socialstyrelsen får de äldre både bättre och tryggare vård om personalen är välbekant och återkommande. Ändå är det få kommuner som lyckas med detta. Förra året träffade en hemtjänsttagare som får mer än ett besök om dagen i genomsnitt 15 olika vårdare under en 2-veckorsperiod. I drygt en tredjedel av kommunerna var siffran ännu högre. Värst var det i Habo. Där träffade äldre med hemtjänst i genomsnitt 26 olika personer under 2 veckor. Bäst var det i Åsele där man träffade 4 under samma period. Har den varit för lågt prioriterad den här frågan? Jag tror att vi faktiskt också har att göra med en fråga om jämställdhet eller snarare ojämställdhet. Det här är en väldigt kvinnodominerad sektor på arbetsmarknaden. Och nu diskuterar vi kris inom vården, kris inom sjukvården på olika vis. Och då gäller det också att verkligen se hur de här arbetena ska utvecklas. För att göra det har regeringen avsatt 2 miljarder i höstens budget till äldreomsorg, säger hon. Kommer det räcka? Jag tror att vi måste ha mycket större fokus också på kvalitet i äldreomsorgen. Och det vet jag att personal i äldreomsorgen verkligen vill bidra med. Och från min sida så kommer jag lägga en plan för kvalitet i äldreomsorgen. Men kommuner har ansvar för att genomföra och organisera äldreomsorgen. Så vi måste samarbeta här. Men det tycker jag är väldigt viktigt. Ja, vad tycker du om ministerns svar? Räcker de här satsningarna? Är hon tydlig nog? Alltså man ger ju olika typer av statsbidrag. Dels så ges det ibland riktade statsbidrag och ibland ges det generella statsbidrag. Och riktade då kanske det blir under en viss tid och så är det svårt att efter den tiden för kommunerna att fylla upp och fortsätta. Riktade eller generella statsbidrag det kan ju gå till olika verksamheter i kommunen och då gäller det att hävda då också att äldreomsorgen ska ha mer pengar. Men det som vi ser från PRO och även de andra pensionärsorganisationerna det är ju att det behövs en lagändring i socialtjänstlagen som ändå styr hur insatserna ska göras när det gäller äldre. Och med gällande lagstiftning så säger man att man ska ha rätt till en skälig levnadsnivå om man får biståndsbedömda insatser. Medan vi menar att man bör ha goda levnadsvillkor. Och på det sättet, om vi får igenom den här, det ska vara en utredning som ska sätta igång och jobba med det här, då ser vi framåt att det måste bli en höjning av ambitionsnivån. För att det är precis som har sagts här, det är kommunerna som har det yttersta ansvaret för äldreomsorgen. Så att här behövs insatser på både nationell nivå med lagstiftningen framförallt som regering och riksdag har i sin hand. Och sen är det kommunerna som måste jobba med att, precis som man säger, man ska ha en bra barnomsorg, skolverksamhet, så måste man också se till att man har en väldigt bra äldreomsorg med kvalitet, kontinuitet och bra arbetsvillkor för personalen. Och bra arbetsvillkor för personalen, då blir det bra för de äldre. Tas det här problemet på tillräckligt stort allvar? Jag menar, det är ofta de som har svårast att tala för sig som drabbas. Det är ju då som vi som pensionärsorganisationer kommer in och måste ju då agera för alla pensionärer. Och när det gäller de här frågorna så tar vi dem på yttersta allvar och jag driver ju de här frågorna både mot så att säga regeringen, äldreministern och naturligtvis också mot Sveriges kommuner och landsting. Plus att vi har de kommunala pensionärsråden ute i kommunerna där pensionärsorganisationerna är representerade. Där de också tar upp de här frågorna och för fram sina krav hela tiden till ansvariga politiker. Tack så mycket Kristina Tallberg, ordförande i PRO.